allesammans och välkomna till avsnitt 3 av Studio Redegatan. Polarops egna tv-program. Och idag ska vi prata om skot och fall och lite kluriga produkter. Jag heter Alice Robertsson och med mig i studion har jag panelen Kristoffer Månsson, vår Key Account Manager, och Benny Nilsson, vår vd. Välkomna! Tack! Tackar! Avsnitt 3, känns det bra? Det känns som att man börjar bli lite varm i kläderna nu. Ja, kul att ha er här. Ja, tack. Och i dagens avsnitt ska vi djupdyka i just skot och fall. Mm. Och jag börjar med dig, Benny. Vad är skillnaden mellan skot och fall? Ja, hur lång tid har vi på oss? Ja. där är en stor skillnad. Skot och fall. Skoten slits och behöver bättre höljen. Fallen ska man ofta ha så starka som möjligt, så där vill man ha ett litet äggskal runt höljen och så mata med fiber istället. Mm. Så det är två olika egenskaper. Sen kan man använda olika material som sagt var, men jag brukar ibland säga det att fallen har ett hölje som är som ett äggskal. Mm. Precis. Inte så mycket att slita på egentligen, men inuti där ligger hemligheten, och det är ju egentligen att antingen ha såna exotiska fiber som Kevlar och Teknora och Vectron, eller Dyneema, eller som man ofta säger HMPE-fiber, för att göra dem så stumma som möjligt då. Mm. Skoten kan jag säga, de är nog rätt bra om de töjer sig lite, för när du får en kastvind så det är inte så himla bra att det alltid är så stumt allting. Så att det är två olika liv de lever i. Okay. Och skoten också. Det här att jag tror många har sett kanske att det vrider sig i blocken. Man har som ett storskot som går upp och ner i trissen och så här. Ibland har man fått sådana lite blocken nästan. De vrider sig. Det blir som en korkskruv och så fastnar det till slut. Mm. Skot är så både höger- och vänstervridna, både kärna och ytterhöljet, som gör att de vill liksom inte vrida sig åt någon del av hållen, utan man vill ha en balans. Det ska vara så rakt som möjligt för att gå så smidigt som möjligt. Precis. I skotsystemen då. Okay. Det är så man kan hårdra det liksom. Ja, det vill jag nog påstå att det är. Det är inte helt lätt, men nej. Ha linjerna framför sig så här. Vi ser ju vad som är vad. Ja. Men jag menar, för vanliga människor som inte jobbar med repa, ja, så ser det här. Inte så mycket. Nej, skillnad. Du ser ingen skillnad. Men det är olika flätning. Ja. Mm. Fallen har en tätare flätning. Mm. Och skoten då. Lite grövre kan man. Precis. Ja. Okay. Mm. Varför du får mer att slita på här då. Och här får du mer kärna. Mm. För att den ska vara så stum som möjligt. Mm. Sen kan vi gå in på just fall då, för vi har ju tre olika sorters fall. Ja. Då är det ProRace 1, ProRace 4 och ProLine. Ja, vill du att vi börjar i din ände? Ja, det kan vi göra. ProRace 1 då. Det här är ju vår värsting. Ja. Har du en Dyneema eller HMP-kärna, som vi kallar det, med tekniska fibrer, Kevlar, Vectran och även polyester i höljet då. Mm. Som gör det värmetåligt. Mm. Det här är väl egentligen, ska jag säga, top of the line. Ja. Vad du får tag på marknaden. I klass med italienarna brukar vi säga. Ja, just det. Ja. Det är väl också så att när någonting är för billigt på marknaden. De här grejerna, ett färdigt fall. Ja. 3, 4, 5 tusen kronor. Det är väl liksom där man får vänta sig prisnivån. Mm. Vi kommer komma in sen på, det finns ju halvvarianter på det här. Precis. Bra nog. Ja. Och så finns det, kan man säga, vår ProLine också, en halvvariant, men med traditionella material egentligen. Mm. Så att du har en prisklass från kanske en tusenlapp för ett fall, upp till 3, 4, 5 tusen. Ja, beroende på vad man vill ha för nytta av det. Ja. Och nästa då har vi ProRace 4 som är den här halvvarianten. Ja. Kärna av delvis PP, delvis HMP. Ja. Och polyesterhölje här då istället. Som gör att den här kommer ner på mer human prisnivå. Mm.
men är extremt stum ändå. Har du något att tillägga på fyran? Nej, jag tänker på många av de här fallen som har exotiska material. Mm. Egentligen när man köper en sån lina så skulle den vara stel som en vajer. Och så säger man så här, skulle jag få tag i en sån produkt så skulle man säga, ja men det är din och fel på det här, den är ju felkonstruerad. Mm. Den ska inte vara så här hård. Men hemligheten med de här exotiska materialen är att du tar det som du vill ha tag i, det dyra materialet, det ligger inne i linan. Och det som går i vinschen i avlastare, det är att du klämmer på utsidan. Och på utsidan klämmer du på polyestern. Mm. Men du får inte kontakt med kärnan. Förrän du liksom har, när du har dratt i linan tillräckligt länge, eller nästan spänna upp den ett par gånger. Mm. Den blir nästan som stel som en vajer. Mm-hmm. Det är då den är som bäst. Mm. Okay. Mm. Men så gillar man egentligen inte att ha de här linorna. Så de som köper de exotiska linorna, det blir ofta väldigt stela linor. Det är så nära vajer du kan komma. Mm. Och det beror på att du vill ha kontakt med kärnan. Mm. Och så finns det då lite olika konstruktioner på de här kärnorna. Man kan ha den här HMPE-fibern som vi generellt säger. Den heter ju bland annat Dyneema ibland. Mm. Spectra. Mm. Dynice. Force. Den har massa olika namn. DSM. Som gör Dyneema, det var de första. Och därför så pratar vi ofta om Dyneema lite sådär. Mm. Men det är en HMPE-fiber egentligen. Ja. Då är det också så här att i och med att den fibern i sig själv är nog den halaste fiber som jag vet. Det är en superfin tråd, glatt som is i stort sett. Mm. Så den måste man egentligen behandla med någonting. Alltså man coatar den, heter det. Mm. Man belägger akryl, alltså ungefär som täcker en målefärg. Mm. Som man lägger på den. Som gör den lite strävare. Okay. Och sen täcker man över ytterhöljet. Mm. Sen finns det lite olika skolor. Man kan lägga den här exotiska fibern i mitten. Så lägger man ett hölje som skapar friktion. Just det. Så innebär att du ska, kärnan är hal. I och för sig lite kortare kanske, lägger ett spunnet material, luddigt material, och sen klär du denna med polyester. Mm. Det är för att få kopplingen, få tag i det som är i mitten. Mm. Men alla de här linorna, de blir ganska stela. De ska vara sådana. Men för gemene man är så här, oh, gud vad stelt var, så håller man på att lirka på linan. Ja. Mm. Lite grann så här, men det ska man egentligen inte göra, man ska låta den vara. Ja. Folk pratar ofta om att de ska ha Dyneema-linor för att de har hört någon tuff kille på Marstrand säga att det ska vara så. I själva verket så är det absolut inte nödvändigt i de allra flesta fall. Och där kommer vi in på vår polyesterlina Proline som har både kärna och hölje i polyester. Vilket gör att den blir jäkligt prisvärd. Mm. Och du får gärna förklara lite om konstruktionen i Proline. Ja, alltså den här är, man får skära i den här, hur vi kan göra. Men när den här linan kom, och nu är vi där igen att linor, för att de ska bli så starka som möjligt så måste de ha mycket material. Det är liksom grundförutsättningen. När det blir mycket material i linorna så blir det framförallt svårsplitsat. Och på fallliner med täta, fina höljen. Man får vara duktig på att göra ordning i de här grejerna. Vi har ju valt då också att, vi brukar säga, kortaste vägen till Rom är ju det bästa. Allting som flätas, det går runt, runt, runt. Det är en lång omväg till Rom. Det töjer sig. Så höljet, om du bara ska ta det för sig själv, så är det ganska elastiskt. Mm. Man kan värmebehandla och man kan greja då, men det är fortfarande relativt elastiskt. Gör du likadant i kärnan som man flätar en kärna, så är det samma sak igen. Det går runt, runt, runt. Det är inte kortaste vägen till Rom. Och då kan man säga, men vad gör vi då? Ja, polyesterfibern i sig själv, ett relativt stunt material. Jag vet inte om ni kommer att prata om förtöjningar precis i förra avsnittet. Mm.
att det är egentligen det som man ska använda till skot och fall. Det är en bra fiber, billigt. Mm. Men du kan inte hålla på och snurra runt den så här. Alltså måste vi göra kärnan, i detta fall nästan helt rak fiber. Och då kom den här serien fram. Och så säger man vid arbetsbelastningar, 500-600 kilo drag kanske i ett fall. Ja, den här är minst lika bra som värsta Dyneema-tampen. Och man ska ju veta det att fallen, visst, ner masten genom blocken, går via en avlastare. Sitter på vinschen. Och så vinschar du hem. Sträcker upp seglet ordentligt. Så tar du din avlastare och klämmer till där. Och någonstans tror jag såg en gång att en avlastare håller 700 kilo. Och jag tror att där de är skruvade på däcket. Om du lastar det med en 700-800 kilo så tror jag nästan skruvarna lossar. Eller hela inredningen går åt pipan. Mm. Så att vi kan säga, ja, vi är aldrig över 700 kilo. Nej. När du använder en avlastare. Kanske ett ton. Och då säger man, ja men då är det ju inte större. För vem har haft en avlastare i båten som har lämnat däcket? Ingen förmodligen. Nej. Alltså har vi en begränsning där. De här exotiska materialen, de vinner ju starkare. Alltså om du lägger ett fall och lägger det på en vinsch. Inga avlastar ingenting. Den ligger kvar på vinschen. Då kan du hiva upp den i stora belastningar. Då vinner den produkten. Men jag tror gemene man har avlastare. Mm. Vi vet om. Det är inte mer än 700 kilo. Och inte ens det. För jag tror höljet går av vid 700 kilo en avlastare. De här tänder som biter på grejerna. Mm. Ja, du käkar av höljet. Säkert. Det går av, det slits. Ja. Så, hur många gånger har vi gjort det? Nej, det har vi inte gjort. Mm. Nej, okej. Vi pratar 300-400 kilo. Och då funkar polyestern. För nu är det samma material vi drar i. Det jobbar på samma sätt. Visst, det kan glida lite på höljet också. Men i princip så håller den här måttet och har gjort i urminnes tider. Grejen är vad man inte ser som konsument. Det är att, vad är inne i linorna? De här linorna kan ju se likadana ut. Och vår ProLine då, hur ska man veta att det är en heldragen kärna? Vet man inte, ser man inte. Nej. Det får man bara veta. Mm. Att när vi gör ett ProLine-fall så är det en heldragen kärna. Och då är det så här igen, när vi har sådana linor, splitsaren hatar oss. Tänk när du kapar linan, ut kommer en kvast av osammanhängande fiber. Ja. Hur ska du få ihop dem och trä tillbaka dem? Det går, alltså, jo, det går, men det är jättejobbigt. Därför syr vi de här grejerna för att få med alla dessa fiberknippen. Så finns det en teknik runt det här som gör att vi samlar det. Och så säger han, kommer du ihåg, vi pratade om hållfastheter. Vi sa, jag tror vi satte kanske 2,2 ton styrka. Ja. Färdig produkt. Åh, vad hemskt, vad svaga linorna är. Liksom. Alla andra säger att det håller 3,5 ton. Ja, linan ja. Men schacken som sitter i. Ja, den ryker till. Den ryker innan dess. Ja. Så det är inte den effektiva styrkan vi pratar om. Nej. Och det kan vara exotiska linor. Som kollar 5, 6, 7, 8, 9, 10 ton. Jo, det är jättekäckt. Men metalldelen, den är inte med i samma liga. Nej. Och skulle du belasta en schackel med de här stora tonagen så kroknar den. Håller gör det kanske. Mm. Men försöker öppna schacken sen. Den är inte lika rolig. Folk överlag är alldeles för fixerade vid brottstyrka. Så är det. Ja. Och sen ska man veta, här polyester. Ja. Allting reagerar på samma sätt. Samma familj av produkt. Dyneema-fallen som vi kallar för, eller HMP-fallen. Mm. Ja, ett fall, och vi kan ta ProRace 4, vår egen gråa där, som är, det, kärnan innehåller 50% HMP-fiber. Ja. Ja. Men då ska man veta att Dyneeman, HMP-en, det är den stummaste fiber vi har. Den töjer sig fram till brott kanske 4-6%. Polyester ligger på 18-20. Tar man totalt den linan där så är det kanske 25%. För kärnan
är 50-50, men du har ett ytterhölje. Så här blandar vi tre material. Mm. Och då säger jag så här, att vad är det vi, när vi drar en sån lina, vad är det som händer? Jo, först reagerar, när vi får tag i kärnan som är HMPE, stum, 4%. Vad händer nu? Jo, vi drar i linan tills den stummaste delen går av. När den säger pang, ja, där gick dyneman eller HMPE. Sen börjar linan töja sig. Vad är det vi drar i nu? Jo, det är polyestern. Så du kan nästan på en dynematan säga, oj, där gick den av. Du hör ett knak. Men det gick inte av. Du ser ingenting. Och så bara förlänger sig sakerna. Det kan vara bra att veta så du hinner avlasta grejerna. Mm. En säkerhetsfråga. Men det är två material som inte rockar ihop. Och när du täcker ofta linor också med polyester på utsidan. Och så har du dynema i mitten. Alltså det kasar. Ja. Det kasar och kasar och kasar tills det nyper sådär med friktion nästan. Då börjar grejerna fungera. Mm, okay. Mm. Men de här linorna är ju, ska man vinna Volvo Ocean Race och sådana här saker, då alltså det ställs så mycket andra krav. Vi är ju inte här hemma i Sverige, vet jag inte om vi ens är med i matchen där. Nej. Och det är ju knappt att fabrikerna i, vare sig i Tyskland eller någon annanstans, de är ju inte med i matchen. Det är väl sådana italienare ibland som är världsmästare på det där. Men låt dem vara det då. Ja. Mm. Men det är ju som att sätta race deck på sin Volvo V70. Ja. Ja. Det är typ samma sak, vill jag mena. Kan man hårdra det och säga vilken ska man använda, när ska man använda vilken liksom, om man kan, för om man vill, om man vill köpa vinna Ocean Race, så kör den här för all del. Man kan eliminera sin egen, om man säger så, om man är dålig seglare, så kan man ju, om man skulle vara det. Ja. Det intressanta är ju, det var ju en kille som, det är väl en som vunnit kör runt här. Mm. Och det är, nu kommer jag inte ihåg det här många år sedan. Han är inte noga med grejerna, alltså han ska ha tampar, men han är inte prylmänniska. Mm. Och så vinner han ändå. Förmodligen, han är duktig seglare. Men det är klart, om man är duktig seglare och inte vill falla på plats nummer 2 och 3, så är det klart, det är bra om man har lite stålar och så köper man och dyra. Så har man i alla fall gjort det man kan. Mm. Så kan man göra. Men det finns så mycket annat i... Det finns ju höljen här. Jag ser ju sånt som kommer från, jag har sett linor från Asien, med helt släta på ytan. Alltså det är som att stoppa in en vajer helt hårt, slätt, fullständigt hopplöst i en avlastare. För alltså, linan glider. Mm. Ja, för har du inga ryggar, alltså har du inga kullar, så finns det ingenstans som tänderna kan gripa tag i. Så det händer ju, jag kommer ihåg när vi hade en matchcupsegling i Marstrand. Båtarna hade ju varit med ett antal gånger. Så kommer vi upp med flång nya linor. Vad är det som händer? Jo, de glider i avlastarna. Så det visar sig att avlastarna, tänderna på dem var ju så dåliga och varit med länge. Så de fick ju inte tag i linan. Så vi fick sandpappra linorna och rugga upp dem. För att käftarna på avlastarna skulle få tag i lina. Jäklar. Så att när du byter liner ibland, så får du faktiskt titta igenom avlastarna. Och så finns det en massa avlastare också. Men det är ju där du klämmer fast. För det värsta är, hissar upp seglet, vinschen spänner upp, trycker på en avlastare, spänner fast linan. Så släpper du linan på vinschen för att du ska använda till någonting annat. Så börjar skiten kasa iväg. Den får inte tag i grejerna. Va? Och ibland får man rappa till linan lite framför vinschen så den liksom bulkar upp sig. Så den tar tag i vinschen och tar med sig klona. Det värsta är då liksom att när det kasar ner, seglet kasar ner. Mm. På med vinschen igen. Mm. Och så får man tajta igen. Man blir ganska vansinnig. Mm. Men fina linor med väldigt fina ytor. De är väldigt bra på vinscharna. Inte så där jättekul på avlastarna. Okay. Man vill ha en lite grövre yta. Mm. Så att där är... det finns någonting som heter one by one-konstruktion. Det är en tråd över en annan tråd i kryssen här på flätningen.
det blir en slät yta. Du ska ha 2x2. Där har du den bättre, för då är övergångarna lite kraftigare. Och då greppar avlastarna bättre. Mm. Okej. Okay. Men då tycker jag vi har täckt fallsidan. Mm. På skotsidan, vad har vi där? Då pratar vi om ProLine också. Mm. Polyesterlina, och skillnaden på fallen och skoten är ju främst kärnan då, som är flätad. Mm. Varför den blir lite mer elastisk. Mm. Och du får mer, mer hölja. Mm. Okay. Ja, det är inte hållfastheten så jätteviktig, vill jag påstå. Lina är ofta väldigt kraftiga. Mm. Och det blir inte de belastningarna som vi pratar om. Men det är mer, vad vill du greppa i handen? Ja, precis, vad att hålla i. Vilken dimension ska du ha? Ja, vad tycker du känns bäst? Ja. Något storskot som du hanterar med handen. Mm. Vid 10, 12 och stora båtar kanske 14, 16 och sådär. Ja. Också här att det finns när liner, vi pratade i början om att det skruvar sig. När man från början så fanns det, jag ska ta fram en annan lina. Från början var alla, ja, det kommer ju vara några klassiska skoten förresten med en matt yta. Cruising-skoten, de ska vi prata om sen. Cruising-skoten, ja, det är den här, du vet, det innötta som var innötta den från början. Oh, ja. Det är liksom, den är ju den underbara grejen, den har faktiskt börjat sälja per meter. Ja, nu, vi är nog ensamma om att sälja den på löpmeter faktiskt. Men hur som helst, om man tittar på den här, så här var det från början, nu ser man inte skillnaden med en vinördar, men den här är 16 flätad. Det innebär att det är 16 trådar som jobbar. När det skruvar sig i de här storskotsystemen, så när det skruvar sig så här, jag ska visa så här, så blir linan fyrkantig. Och när man vrider någonting, då slackar hälften av fibrerna, de slackar och hälften sträcker sig. Och de som sträcker sig, nej, jag vill lite mer, jag vill tillbaka till normalläget. Men när man får sådana vridningar så blir det fyra stycken ryggar. De ryggarna slits och slits och slits och slits, så det nöter ner mer. Så som, ja, men då får vi göra någonting annat då. Så då tog vi den här som vi kallar för 24-flätade ProLine-skoten. Då har vi 24 trådar istället för 16. Om vi nu gör samma sak här igen, jag försöker vrida den. Det blir fortfarande ryggar, men de är väldigt mycket mindre. Mm. Så det blir en jämnare slitning på linan. Så här är det 12 trådar. Så ungefär när man vrider på den, så testa hemma. Den 16 flätare som är så här, det blir väldigt markanta ryggar. Mm. Ja, jag ser ju det här från ryggen. Ja, och när man vrider på den här så 32an flätningen som vi har på ProLine-fallen, då blir ännu mindre ryggar på. Och det blir en jämnare slitning på grejerna. Så att där är ju, men vi har ju valt mellantinget. 32 flätat på ProLine-fall. Ja. Skulle kunna, i grövre dimensioner, när vi går upp i 14, 16, 18, 20 mm tampar, alltså stora svanbåtar eller stora rassibåtar, då har man ett 32-flätat hölje, men man har, fortfarande har man en flätad kärna. Precis. För jag kommer ihåg en gång när man, det här är en story med halva rassi en gång för många år sedan, så fanns det en tillverkare som hette Marlow Ropes. Marlow Ropes gjorde skot, storskot, och även till, alltså till förseglen, till skot till förseglen. Och så hade man, som vi har i våra fall, en sån här liten tre, alltså så här en nästan parallell kärna, men den var lite mer, man kan säga, treslagen. Och så flätar man över detta. Och så, jag tror det var Christoph Rassi som säger till mig en gång då, det här är många, många år sedan, så säger han, har du linjer som inte blir som om ormen har käkat en kanin? Och så, vad menar du? Ja, men titta här, så hade de en lina då som gick genom blocken. Och ibland kom det så här, det var en lina som tog, blopp, så gick det upp så här, och sen fortsatte det fint, och så blopp igen, så kom det upp en sån här böld på dem. Men, och det beror på att i den linan, och varför man inte har den konstruktionen vi har till våra fall, den funkar inte så jättebra på skoten, därför att när man drar en lina så här,
Och jag kunde dratt i en treslagen stormtant. Nu har vi ingen här. Nej. Men om jag tog så här, om man drar handen på den så flyttar man materialet. Just det. Och en treslagen lina, den är vriden åt ett håll såklart. Om du drar den så börjar den sno upp sig. Och det innebär att den blir längre på insidan. Ju mer du manglar. Och så ska den här längden ta vägen någonstans. Och då händer det. Då, antingen om höljet inte är så tätt så kommer det ut en plopp, så kommer det ut, kärnan kommer ut där. Oj, var kom den ifrån? Den hade pressats ut. Det där är historia idag. Men det var liksom upprinnelsen till att konstruktionen var säkert jättebra. En treslagen lina som kärna. Och fläta över. Starkt och jättebra. Men när du bara matade genom blocken så förlängde sig kärnan. Och den var tvungen att ta vägen någonstans. Det var det här, blev kaninen i ormen. Så det liksom blev hur tjock som helst på mitten. Och så gick det ner. Så vi fick förklara för Kristoffer Rassi då att det beror på att han får ta och byta kärna. Och så var det problemet borta. Ja, gud. Väldigt intressant. Ja. Men jag tänkte, när jag ändå har det här, ja. Så jag har lite produkter som jag har själv svårt att förstå. Det kanske inte är många här hemma som tycker det är svårt att förstå, men vissa produkter tycker jag är lite svårt att förstå i sortimentet. Så när jag ändå har det här så tänkte jag att vi skulle gå igenom dem nu. Och en av dem är Smarty. Ja. Den tycker jag är lite... visa Smarty? Ja, jättegärna. Den är ju väldigt lång, va? Den är ju det. Varför vi inte ser hela. Men det är ju en jollelina. Ska vi hitta änden på den? Varsin ände. Två stycken krokar. Sätter vi där. Och sen är här inne. Vi får nästan reda ut ja, den. För vi försöka... Här har vi. Kolla. Och sen har du en ögla. Kan du använda den på två olika sätt? Ja. Man kan säga att det kom så av en sommar. Ja, jag drar ju ungarna med gummibåten och så åker vi alla badleksakerna. Och så har du en lina. Ett var det mäckigt med linan. Det måste ju vara en flytande lina för det är ju den här. Ja. Den flyter som en kork. Så du kan backa och greja med gummibåten. Men framförallt så var det att för att inte få sneddragning i gummibåten så... Är det ju, nu har vi gjort en blå och en gul ände. Så att varje sån krok sitter i min gummibåt klång, klång. Och sen möts den linan lite längre bort. Och övergår då till en vit, den här gula linan. Mm. Och änden på den sitter sen då i typ badringen som vi släpar runt. Okej, okay. Och den fungerar ju genom att jag drar och sitter i gummibåten med två öglor. När jag ska dra gummibåten efter min båt, då använder jag de här ringarna och sätter i gummibåten. Så istället för min gummibåt som jag nu har drag leksakerna med, nu ska min stora båt dra gummibåten. Då finns det ofta två stycken ringar ner vid kölen, så sitter två ringar. Där klonkar jag i de här två krokarna och sen lägger jag öglan. Som här. Nu är det lite trassligt här. Men vi har ju fått med det mesta här nu va. Men då lägger jag öglan på pollan på min båt istället. Så den här ligger nu på båten. Och så drar jag emot. Då så. Ja men då var det inte svårare än så. Nej. Den såg ju bara lite krånglig ut. Ja det var det. Men den var ju väldigt smidig. Mm. Den var svensk. Den är blå och gul. Ja väldigt fin. Mm. Andra produkten som jag gillar namnet på. Ja. Oboj. Oboj. Det är ju den revolutionerande... Bojlinan. Och då har du ena änden här. Polypropylen. Vilket innebär att den flyter. Mm. Jag får nästan hjälpa att hålla här. Ja, men precis. Nu är jag du är bojstenen. Jag är bojstenen. Ja, precis. Ankaret. Just det. Ja, just det. Och sen, ser du det här? Den här sticker upp som en ögla. Den flyter den här. Den precis. Flyter, ja. Ja. Och den vita? Den vita sjunker. Ja. Och så vill du sitta ihop dem. Så den här går upp på bojan? Ja. Här har du tidigare, och det finns ju fortfarande, det är bly igen. Vi har ju några meter kvar på hyllan. Ja. Men det är återigen får bli av med bly. Och på just bojliner, där är det ofta inte skyddat bly. Utan den ligger lite fritt i sitt eget liv och det är heller ingenting som vi vill liksom lägga ut i... Nej, det låter inte bra. Och sen är det... Man har sån här, vad heter det, dead
dead points heter det, va? Alltså, alltså runt en bojsten. Nu är det mycket miljövänner och det här med det är ålgräs eller vad det nu kan vara med all vegetation runt. Man vill inte ha den här linan liggande, eller en kätting som man har, ligger och släpar runt och sopar rent och gör sådana här döda fläckar. Och vi har sett en del flygfoton, hur det ser ut i vissa sådana här när man ligger på boj som det heter. Sen har vi gjort en modell innan som heter Polysafe. Yep. Då satte vi på en flytkropp. Så från stenen så vill man ha en flytkropp så linan höll sig här uppe. Så att den inte låg svepte runt om och gjorde sån här förstörde vegetationen. Men då har det varit en flytkropp. Det är bara att den flytkroppen, alltså på för stora, går vi ner på 4-5 meters djup. Så imploderar de. Pang, så är det bara. De bär ingenting. Mm. Så helt plötsligt har du en lin. Boj, den flötet är kass. Linan ligger och sveper där nere. Så det är för liksom ingenting. Så att när vi satt med det här så att, men herregud, vi har ju material som är miljövänliga så sätt. Va? Visst, det är plast, men ändå. Den flyter av sig själv på vilka djup som helst. Ja. Och sen kopplar vi på polyester. Som i sig själv behöver inget bly för den sjunker ändå. Ja. Så det här var ju en kombination av två material. Nu har vi satt ihop det, vi syr och vi grejer och garanterar styrkor och allt det här, så det är ju inga konstigheter. Nej. Men den blir ju återigen en miljövänlig sak som är väl i halva priset mot de andra blyade modellerna. Så det finns ingen anledning, men det är ett annorlunda tänk. Mm. Ja. Ja, man har ju inte sett något sånt här, så man blev, jag blev väldigt förvirrad. Nej, det här är, och jag har varit nere i sådana här vikar och försökt visa det här. Mm. Inte så lätt. Nu hoppas jag vi snart får tid i en bassäng och visa exakt hur det här ser ut. Mm. Men jag tycker vi ändå har fått en lite bättre bild över den. Jag bara visa här, andra änden så skobakar, splitsar man in denna bara. Ja, just det. I all sin enkelhet. Och där kan man ju faktiskt, om man vill korta linan. Ja, precis. Då kan du lösa upp den, ta bort buntbandet och så gör man om skomakarspitsen. Ja, precis. Ja, den verkar ju väldigt smidig att använda. Ja, absolut. Sista produkten som jag också har lite svårt för, det är topptexen. Är det liksom, kan man säga att det är som en vanlig båtpresenning? Nej. Det är inte det? Nej. Varför inte? Ja, alltså det är som att jämföra Gore-Tex och liksom bomull. Ja. Nej, jag vet inte. Nej, det finns ju en... Nej, det här är nog vår största... Inte krux, men... Och vi ska nog... Vi försöker ju vara väldigt ärliga. Fast ibland får man lura in sig en väg. Så tillvida att när vi satt och skulle presentera produkten så finns ett sökord som heter båtpresenning. Det är där 95% av alla sökningar ligger. Och vi satt länge och klurade, ska vi in i det namnet? För det är ingen, den är ju inte plastbelagd eller någonting sånt här, va? För det är ju inte det är. Utan den har andra egenskaper som är viktigare. Och vi satt och klurade länge på det här. Liksom, vi kör det på båtpresenning. Och det är klart, några av, vad är det sålt? 1400 enheter. Mm, ungefär. Vi har 5 stycken. Så som säger, nej, det där var inte som jag hade tänkt mig. Och det är många gånger att man tror att ytan är helt tät som en presenning. Och så säger man så, nej, men den ska inte vara helt tät. Det är då problemen kommer. Och det här är ju en forskning. Man kan säga, det är samma grej som vi har i lantbruket. Det vet vi. Att där är de gröna och där är de kanske någon annan färg. Jo, resan började säkert bland sockerbetorna nere i Skåne. Mm. Där man, när man lägger på en väv, typ den här topptexen, nu är den vit ofta. Lägger du på den så har du en form av garanti att det här du har odlat och sockerbetor, när du lägger dem i stora travar i väntan på att gå till sockerfabriken, så skyddade man, för att hålla det torrt och skyddat mot frost och allting sådär, så använder man en väv. Jag tror man höll på i 7 år och forskade fram vilken väv ska man ha. Ska den släppa genom vatten? Ska den släppa genom luft? Vad är det som man ska göra egentligen? Vad gör denna? Är den liksom, kan man säga att den andas? Ja, alltså det här är
det är som den här andas ju, jag måste säga att jag är mer, nu har jag hållit på med det här i 1,5 ja, nästan 2 år. Och det finns ingen som har trott på det här. Så, nej, det går inte, det går inte. Men ja, jag kan säga, jag vet inte, jag kan nog säga så här, det finns i alla fall ingen, någon som har lagt på den här på sin båt. En sak kan jag garantera, den blåser inte av. Nej, det är ett som är säkert. Det vet vi. Mm. Du kan gå in under båten, det är rätt stilla där inne. Det stora dilemmat kanske är att när den här väven ligger där, den är alltså inte helt tät. Ett vanligt hedligt regn, då har man en 45 graders vinkel så här, så rinner 99,5% ut med kanten och ner. Men så har vi någonting som heter vind som pressar in vattenpärlor. Mm. Trycker dem, eftersom den är inte tät, så med luften så pressar du in vatten. Samtidigt så att så fort det slutar regna så torkar det upp. Det tar ju 15-20 minuter normalt sett, eller kanske en halvtimme, så är det helt torrt igen. Ja, vi har alltså en granne nere på Tångudden, och han ringer mig en klockan var 12 en söndag i alla fall. Och så det regnar in och nu blåser alltså 25-26 sekundmeter, det pressar på vatten. Och det här är en motorbåt med ett kapell, akterkapell och allting. Alltså det är blött överallt här. Ja, alltså. Jag åker ner och tittar. Och då hade vi ändå flera båtar där nere också, en segelbåt som var täckt. Men hans motorbåt då var lite extrem för det var så dålig taklutning. Klockan 2 är jag där nere, 2 timmar senare. Så går in i båten och säger, och det är helt snustort. Och det är verkligen ljusgrå tik. Kände på kapellet, finns inte en vattendropp. Så jag ringer och säger, du försäkta mig, driver du med mig? Vadå menar du? Ja men snälla, jag är här nere, nu filmar jag, sa. Jag går med handen och känner på alla ytorna. Här har du färgen på tiken. Och han sa, det är inte möjligt. Ja men det är möjligt. Och nu har jag klättrat till segelbåten in till. Samma sak, det är hur torrt som helst. Ja men jag vet att det var blött. Ja. Konstatera att det blåser ofta här hemma. Och blåsten gör att det torkar upp. Och det var ju det som var grejen. Mm. Men nu har vi ögonen på oss. Oh ja. Varje gång du kommer in en vattendroppe, så, det är ju ingen presenning. Och så säger jag, hur många gånger har man varit under, när man täckt båten med en vanlig presenning? Hur många gånger springer man och tittar under den? Nej, det gör man nästan aldrig. Nej, men det finns, den är lika den är fuktigare än den här väven. Okay. Båten. Mm. Så du kan gå tillbaka efter 2-3 dagar. Finns båtar där på Tångudden. Mm. De har inte torkat upp än. Mm. Och de har legat där fuktiga nu i 3 månader. Men ägarna åker inte dit och tittar till båten. Här tittar man på båten. Nu kommer det in en vattendroppe. Mm. Och så åkte man hem. Ja. Det regnar in. Jaha, åkte du tillbaka en halvtimme senare? Nej, det hade jag inte tid med. Nej, gör det. Mm. Ja. Man kan ju dra slutsatsen att det är inte en vanlig båtpresenning. Nej, det är det inte. Men den är bättre. Den är bättre och den är framförallt, snacka om miljövänlighet. Mm, verkligen. Hur många ton plastsläggning vi gör med de här krympplastare? Mm. Titta in i en krympplastad båt nu när temperaturen har varit 5 grader, 15 grader, 7 grader, bla bla. Det är rätt fuktigt där inne nu. Mm. Det är ingen rolig historia. Nej, gud. Ja, men tack för en jättebra förklaring. Nu förstår jag den mycket bättre. Mm. Och nu har vi kommit till quizdelen. Kul. Ja. Är ni redo? Oh, ja. Ja. Och ni säger ju ett namn först då. Ja. När ni har svaret. 5 frågor. Är ni redo? Ja. Ja. Mm. När sjönk regalskeppet Vasaskeppet? Månsson. Mm. 1628. Bra! Va? Det är bra. Ja. Det går bra idag. När man vabbar så sitter man och kollar på History Channel. Oj. Ja, det var 1628. Det var fan. Mm. Fråga 2. Vad heter de två fartyg som år 1628 fraktade de första kolonialisterna till Nya Sverige i USA? Ja, det. Två fartyg. Kan någon av dem?
Jag kan inte det. Nej. Jag kan inte göra, man kan ju gissa. Får heta New Sweden. Nej. Nej. Det var Kalmar Nyckel och Fågelgrip. Jaha. Mm. Ja. Mm. Fråga 3. Vad heter Tor Heyerdahls flotte? Men du? Ja. Kon-Tiki. Bra. Mm. Och fråga 4. Vad heter de två tolvorna i SOS Sällskapsresan? Månsson. Mm. New Sweden och Kookaburra. Bra! Du såg det ju New Sweden innan. Det borde, ja. Mm. Ja. Sista frågan. Vad hette varvet som byggde den ursprungliga Ostindiefararen i Göteborg? Ja, var byggdes den? Nej. Det borde ju vara här i Göteborg någonstans. Mm. Är det Arendal? Nej, det heter inte så. Det börjar på T. Månsson. Mm. Terra Nova. Bra! Och nu fick du ett halvt rätt där. Ja. För jag hjälpte till. Nice. Men ja, bra jobbat. Du klår mig varje gång. Ja. Här är det rätt. Ja. Tack panelen för idag. Tack så mycket. Och tack alla som har tittat. Och i nästa avsnitt så kommer vi svara på era frågor. Så glöm inte det. Ha det bra tills dess. Hej då!